306 eller 304. Jag ser en. Priset i kronor för att hyra ett par skidor i x dagar beskriver funktionen y är lika med 200, därmed 100x. Frågan är funktionen diskret eller kontinuerlig? Motivera ditt svar. Ja, kanske ni kan tänka kanske att det är väl kontinuerlig, därför jag ska inte lyfta när jag ska göra en linje. Men kom ihåg att vi pratar om x dagar. Så den här x som är dagar, kanske kan du inte bryta den i minuter eller sekunder. Ingen som gör det i alla fall i uthyrning istället. Så som till exempel ingen som säger så här: okej, går du och sen kommer du tillbaka sen. Och så tittar vi hur många minuter eller hur många sekunder har du gjort. Jag tror inte det. Så antingen att det är halvdag eller en hel dag. Inte en fjärdedel dag till och med, tror jag. Så till exempel i Sabär där jag bor nära. Så antingen man kan bara hyra den en halv dag eller en hel dag. På morgonen eller på kvällen. Så är det bara.